planen. Det är inte riktigt något lag som har sagt att det här vill vi äga, det här är vår match. Där har vi 1-0. Precis när vi står och säger att ingen har tagit tag i det så är det Tero Tito som hittar Simon Palmén på en fri yta i bortre slottet och han placerar vackert in 1-0 till Varberg. Rickard Wissman heter han. Och där har vi 2-0. Erik Svensson som Erik från ingenstans hittar en lucka. Slumpboll, skickar in den framför mål. Tar på foten på försvarare Pixbo in i målet. Bra gjort av Albin Jansson. Och 3-0 till Varberg. Mattias Hasselström fortsätter sin målform. Kalander gör ett bra jobb. Gunnarsson hittar Hasselström som gör 4-0! Mattias Hasselström het som ett strykjärn. Suttit i vägen för de chanser som Pixbo har skapat. Där sitter dock 1-4 i Pixbos favör. Och det är såklart Patrik Malmström som på sitt alldeles egna vis får en sekund för mycket med bollen och prickskjuter in Pixbos första mål för dagen. Precis. Han tog in. Ska vi se. Tito hittar Svensson och det är 5-1 till Varberg. Bra gjort av Tero Tito som utnyttjar den svaghet som vi då kanske pratade om innan att Martin ut av första perioden. Oj, vackert spelat. Julkunen spelar tillbaks till Kalebsson som i första läget skulle skjuta, tycker jag, men det visade sig vara helt rätt gjort. Så att Kalebsson och Julkunen väggspelar sig fram till en fin reducering och vi har 2-5. Finns kvar på den ytan som han var från början. Ja, 3-5 och Martin Östholm tar väl en liten halv revansch på sig själv där genom att göra ett fantastiskt fint förarbete till Daniel Kalebssons smarta skott får man säga. Han skjuter lågt på första stolpen och Per Svedin är chanslös. Oj, där har vi 4-5. Det går snabbt. Åter en gång. Det är Sebastian Degeryd som serverar Emil Julkunen ett öppet mål. Och i det. En spelare som vi också lyfte i förra matchen vi såg som är Magnus Svensson som jag har varit. Oj, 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 vad vackert. Vi pratade om Magnus Svensson, men killen som har tagit hans plats har ju faktiskt gjort mål. Han har gjort två matcher. Ja, det är helt underbart snyggt spelat. Linus Henriksson väntar och väntar och det ser faktiskt ut att vara en inövad variant där Henke faller ner på bort. Läge och där har Svensson haft ett antal öppna mål genom åren och nu gör han det fantastiskt bra gjort till Rickard Eriksson! 8-6 till Varberg! Nej, kallt av Magnus Svensson, håller i bollen, lägger den på Rickard så kommer i fart. Som fintar och skjuta och Malmström lägger över klubban på fel sida och så rundar han honom och har ju öppet kasset där sen.